Så där. Här har vi två stycken kvantiteter. A parentes, a plus ett, minus a, 1, parentes, parentes, 4A 1. Och här ser det ut på det där sättet. Och Frågan är vilket alternativ som är större. Så vi får ta och räkna lite grann här tror jag. Vi multiplicerar in fyrorna här. Så jag får 4 A plus 4 och här har jag minushecken så det blir minus 4 gånger a så det blir minus 4a där. Minus 4 gånger minus 1 det blir plus 4 så den och den tar ut varandra och a4 plus 4 det är lika med 8 där, så. I nästa alternativ så har jag 4, multiplicerar in så får jag 4a minus 4 där, så. Och sen får jag en 4 här som vi tar och multiplicerar in. 4 gånger 1, det blir 4. 4 gånger minus a, det är minus 4a. 4a, minus 4a, de tar ut varandra. Och minus 4 plus 4 tar ut varandra. Så det här blir 0. Och det betyder ju att kvantitet 1 är större än kvantitet 2.